Jag tror jag går rakt in i mitt budskap, för det går in i det här som Kenneth talar om. Jag har upplevt inför den här veckan, jag vill tala om något så viktigt och grundläggande som att följa Jesus. Att vi kallar det att följa Jesus. Och det är ju så, ja, men så grundläggande, så centralt för oss som tror och för dig som ännu inte tagit det beslutet, det absolut viktigaste beslutet du kan ta, att följa Jesus. Det finns en gammal sång som går: har du mod att följa Jesus, vad det än må kosta dig. Den melodin sitter inte riktigt, men jag vet att den går så. Och jag tror idag att det ibland också krävs mod att följa Jesus. Men vi ska läsa vad Jesus själv säger i Matteus 4 till sina lärjungar, när han kallar på sina lärjungar. Så står det så här: från den tiden började Jesus predika och säga: omvänd er, himmelriket är nära. När Jesus vandrade längs Galileiska sjön såg han två bröder, Simon som kallas Petrus och hans bror Andreas. De stod och kastade ut nät i sjön, för de var fiskare. Och han sa till dem: kom och följ mig, så ska jag göra er till människofiskare. Genast lämnade de näten och följde honom. Versar som jag tror en del av er har läst sedan innan, som beskriver början av Jesus tjänst när han kallar sina första lärjungar att följa honom. Och jag vill fokusera på en specifik fras i den här texten framför allt. Och det är detta som Jesus säger: kom och följ mig. För jag tror att det finns så mycket i den frasen som är så, ja, men så grundläggande, men också så viktig för oss att vi aldrig får tappa bort de orden. Att Jesus säger till dig och mig också idag: kom och följ mig. Och det första han säger är: kom. Kom. Och det där är ett ord som Jesus faktiskt säger lite då och då. Som han använder när han säger till lärjungarna: kom och följ mig. Han säger: kom, du som arbetar och är tyngd av bördor, så ska jag ge dig vila. När Petrus gick på vattnet så var det för att Jesus hade sagt: kom. Jesus säger kom, och det där ordet har ringt i mitt hjärta också den här veckan. Jag tror att han säger det till oss: kom. Kom, du som fick den här hälsningen alldeles nyss. Kom du som brottas, kom du som är trött. Kom du som tvivlar, kom du som ännu inte känner Jesus. Kom du som brottas med skuld och skam kanske. Jesus säger kom. Hans armar är utsträckta till dig och mig. Det finns en inbjudan från Jesus i den här tiden, tror jag, att komma närmare honom. Så jag skulle önska att du när dagen fick höra den inbjudan från Jesus när han säger kom. I första Korintherbrevet kapitel 1 och vers 9 står det så här: att Gud är trofast, han som har kallat er till gemenskap med sin son Kristus Jesus, vår Herre. Gud, han som har kallat er till gemenskap. Jesus kallar på oss och säger kom. Och ibland så tror jag så här, kanske har du funderat någon gång på detta med ordet kallelse. Vad är egentligen min kallelse? Vad är egentligen min uppgift i livet? Vad vill Jesus att jag ska göra? Ska jag vara pastor? Ska jag vara missionär? Ska jag vara målare? Vad är min kallelse? Och där tror jag är viktiga frågor och viktiga funderingar. Men ibland tror jag att vi riskerar att tänka så mycket på det där, min specifika kallelse, att vi missar vår primära kallelse som gäller oss alla och som står här. Att han kallar dig och mig till gemenskap med sig själv. Det är vår första och, tror jag, också vår största och viktigaste kallelse, att leva med honom. Att lära känna honom, att vara en Guds vän. Jesus säger: jag kallar er vänner, jag kallar er inte tjänare. Han inbjuder oss att få lära känna honom, att få känna hans hjärtslag, att få brinna för det som han brinner för, att få längta efter det som han längtar efter.
att få lära känna Jesus, att vara en förtrogen vän. Så Gud har kallat dig och mig till gemenskap. Jesus säger kom. Har det gått in? Jesus säger kom. Men så säger han ju faktiskt någonting mer. Han säger kom och följ mig. Han säger inte bara kom, han säger kom och följ mig. Han kallar oss att komma nära men också att följa. Och det är ju detta som är att vara Jesu lärjunge, att faktiskt följa honom. Att faktiskt gå dit Jesus går. Att faktiskt låta Jesus leda. Och att vara herre i våra liv och forma oss och forma våra liv. Våran son har en av sina favoritlekar. När han är i en lekpark ofta med andra barn så gillar han att leka följa John. Att hitta ett annat barn och gå efter och göra likadant. Så han är en god efterföljare. Nej, men det finns någonting i det där med att, jag tycker det är en bra bild på vad det är att följa Jesus. Att gå dit Jesus går, att göra det Jesus gör. Att följa. Och det här är så grundläggande som sagt, men så centralt, och jag tror ibland vi riskerar att tappa bort det här, att faktiskt också, att inte bara komma till Jesus, utan faktiskt följa honom. Det finns så mycket nyandlighet idag som går ut på vad jag kan få ut, som är en form av andlig självhjälp, där målet är att jag ska hitta harmoni, att jag ska få frid, att jag ska bli lycklig, att jag ska lyckas. Och vet du, det är så här, det här är viktigt. Det finns ingen som kan ge dig frid så som Jesus. Så är det verkligen. Om du söker efter frid, Jesus kan ge dig frid som ingen annan. Om du söker, det finns ingen som kan göra dig lycklig så som Jesus. Det finns ingen som kan få dig må bra som Jesus. Det är faktiskt så. Han är glädjekällan. Det finns ingenting som går upp mot att vara i hans närvaro. Och det finns ingen som kan, mycket går ut på att jag ska maximera min potential och förverkliga mig själv. Det finns ingen annanstans där du kan maximera din gudagivna potential som hos Jesus. Så allt det där som världen söker, det finns hos Jesus. Men Jesus är inte ett självhjälpsprogram. Jag säger det igen, Jesus är inte ett självhjälpsprogram. Poängen med att följa Jesus är inte att jag ska må bra, att jag ska ha frid, att jag ska bli lycklig, att jag ska lyckas i livet. Det är inte poängen. Det är ofta en bonus som följer med på köpet. Det är det. Ofta. Men det är inte anledningen att vi följer Jesus. Utan anledningen att vi följer Jesus är för att han är vägen, sanningen och livet. Det här är ganska viktigt tycker jag. Det är en viktig skillnad mot andra typer av andlighet. Målet är inte mitt eget. Målet är att jag följer honom för den han är. Och jag bara känner att det här är något vi behöver påminna oss om. Jesus kallar oss att följa honom och att göra honom till herre i våra liv. Och faktiskt påverka hur vi lever våra liv. Påverka våra val. Påverka hur jag fattar mina beslut. Hur jag är i mina relationer. Hur jag disponerar min tid och min kraft och mina resurser. De klassiska områdena som vi har pratat om tidigare här, sex, makt och pengar som alltid är aktuella. Jesus vill vara herre i våra liv. Att vi ska följa honom på livets alla områden. Kom och följ mig. Och det där är ju en fråga värd att ställa sig ibland. Är Jesus herre i mitt liv? Är han det? Jag är lite sträv idag. Och det blir ännu värre. För vi ska läsa ytterligare ett Jesusord från Lukas 9. Lukas 9 från vers 23. Sedan sa han till alla: om någon vill följa mig så ska han förneka sig själv och varje dag ta sitt kors och följa mig. Den som vill rädda sitt liv ska mista det. Men den som mister sitt liv för min skull, han ska rädda det. För vad hjälper en människa om hon vinner hela världen men mister sig själv eller går förlorad? Om någon vill följa mig ska han
förneka sig själv och varje dag ta sitt kors och följa mig. Det är ganska strävt. Men vet du, jag tror så här. Jag tror att det är någonting gott för oss att få tugga på den här typen av verser ibland. Och kanske skaver det. Men jag tror att det är ett gott skav. Och jag tror att det är någonting gott därför att det går så emot våran tidsanda idag. Det går så emot alla lättsmälta säljbudskap. Rösta på oss så blir allt bra. Ni vet. Och Jesus han säger, kom och följ mig. Kom och förneka dig själv. Kom och miss ditt eget liv så ska du finna det som är så mycket värt. Det finns inte en PR-byrå i världen som skulle föreslå en sådan slogan. Kom och förneka dig själv. Kom och miss ditt eget. Kom och säg nej till ditt eget begär. Det är riktigt dålig slogan. Rent världsligt sett. Visst är det så? Och ändå har det spridits över hela världen. Ändå har det förvandlat miljarder av människor. Det är för att det är sant. Har du mod att följa Jesus? Detta att ta upp sitt kors, som Jesus säger, den som vill följa mig ska ta upp sitt kors och följa mig. Det handlar om att följa honom, att gå dit han går. Att precis som Jesus var villig att lida, att också vara villig att till och med lida för Jesus skull. Det talar vi inte så ofta om idag i svensk kristenhet. Att vara villig att faktiskt lida för Jesus skull. Ett annat ord för det här som Jesus talar om här. Och som vi också inledde när vi läste Matteus 4. Är omvändelse. Jesus sa omvänd er. Himmelriket är nära. Och det är ju det han beskriver här, tänker jag. Omvändelse. Det där är ett aktuellt ord idag. Omdiskuterat och så många vill lägga alla möjliga betydelser i. Men faktum är att Jesus allra första predikan var omvänd er. Himmelriket är nära. Jesus kallar oss till omvändelse. Ja, det är tyst här idag. Vad är omvändelse för någonting? Om Jesus predikar om omvändelse i sin allra första predikan, ja, men då är det värt att ställa sig frågan, vad är omvändelse? Ja, det handlar om att vända om. Det handlar om att byta riktning. Att byta riktning från mörker till ljus. Att byta riktning från min egen agenda till Jesu agenda. Det kan såklart handla om när jag har gått fel i livet, när jag har misslyckats, när jag har fallit, när jag har syndat, och att få vända mig om till Jesus. Få be om förlåtelse och ta emot hans nåd och hans rening. Det är omvändelse. Men det grekiska ordet för omvändelse talar också om någonting mer. Om att förändra mitt sätt att tänka. Omvändelse handlar om en sinnets förvandling som går djupare än yttre handlingar. Ett yttre beteende kan vi ju förändra med stark vilja och disciplin, så kan vi i alla fall för en tid förändra ett yttre beteende. Men sann omvändelse handlar om att bli förvandlad i hur jag tänker, i hur jag ser världen, till mitt sinne. Det är en djupare förvandling än bara ett ändrat beteende. Omvänd er. Det är ett verk som går på djupet. Och denna kallelse till omvändelse gäller oss alla. Vi läste det här, Jesus säger, sedan sa han till alla. Kallelsen att omvända sig gäller ung som gammal. Det gäller rik som fattig. Det gäller oavsett bakgrund. Det gäller oavsett hudfärg, oavsett sexuell läggning, oavsett hur mycket eller lite synd jag själv tycker att jag har, så gäller kallelsen att omvända sig oss alla. Och det finns ingen som behöver omvända sig mer eller mindre än någon annan. Vi behöver alla omvända oss till Jesus. Så tänker jag. Han sa det till alla. Vi behöver det allihop. Är ni okej? Två viktiga saker från den här texten.
också. Han säger så här: om någon vill följa mig ska han förneka sig själv och varje dag ta sitt kors. Varje dag. Vet att omvändelsen, det är någonting vi gör varje dag. Det är inte någonting som vi gör en gång för många år sedan jag blev frälst och sen så rullade på, utan Jesus säger varje dag får vi ta upp vårt kors och följa honom, vända oss till honom, vända vårt hjärta till honom. Omvändelse är en livsstil. Det är ett hjärtats hållning där jag varje dag vänder mig till honom. Det kanske inte handlar om att jag varje dag måste omvända mig från alla möjliga synder, men varje dag får jag vända mitt hjärta till Jesus. Omvändelse är ett hjärtats hållning dagligen. Det är det första. Det andra som också är värt att notera är att Jesus säger: om någon vill. Om någon vill följa mig. Omvändelse är alltid frivilligt. Det kan aldrig pressas, det kan aldrig tvingas fram. Det är någonting som till sin natur är frivilligt. Om någon vill följa mig. Det är frivilligt, men för den som vill följa Jesus är det också absolut nödvändigt. Och jag skulle bara vilja säga, låt oss hålla omvändelsen högt. Det håller på att bli ett fult ord idag. Men det är en sån grundläggande del av vad det är att följa Jesus. Att leva i omvändelsen. Det är inget stort, inget dramatiskt. Det är något vi alla gör, hoppas jag. Vi lever i omvändelsen till Jesus. Så låt oss hålla det högt och låt oss framförallt leva i omvändelse. Amen. Så Jesus, han säger: kom och följ mig. Han säger: kom. Kom nära mig. Hur du än har det, vad du än brottas med, hur du än känner dig idag, kom. Bara kom till mig. Och så säger han också: följ mig. Låt mig få leda dig. Låt mig få vara herre i ditt liv. Och så säger han ju någonting mer. Han säger ju: kom och följ mig. Men så säger han ju också: kom och följ mig. Jag ska göra er till människofiskare. Och jag vill säga någonting kort om detta också. För det är detta som är så spännande med att följa Jesus. Att det inte bara är att komma och ta emot frid och förlåtelse. Att det inte bara är att liksom följa Jesus och bli formad i min karaktär. Bli en bättre människa, om man vill använda det uttrycket. Det är allt det. Men att följa Jesus är också att få bli en del av ett uppdrag. Av en uppgift som Gud har gett oss var och en. Uppdraget att berätta för människor om vem man är. Att visa människor vägen till Jesus. Och när vi följer Jesus så blir vi en del av det uppdraget. Att vara en människofiskare, som man uttrycker det. Vi kallar det för att leva för andra människor. Och det här är så stort. Därför att helt plötsligt får livet en mening. Livet får ett innehåll, ett syfte. Jag har en uppgift som Gud har gett mig. Och faktiskt en uppgift som bara jag kan göra på mitt sätt. En uppgift som vi alla har tillsammans där varje bidrag behövs. Och notera att, det här, att han säger: jag ska göra er till människofiskare. Jag ska göra dig till människofiskare. Det är inte någonting som du ska prestera i din egen kraft. Det är inte någonting där du ska försöka bli någonting du inte är. Utan det är ett verk som Jesus vill göra i dig. När du kommer nära honom, när du följer honom, så verkar han också i dig för att kunna utföra den uppgift som han har för dig. Han ska göra oss till människofiskare. Och jag tror att det kan se ut på oändligt många olika sätt. Att Jesus använder ordet människofiskare har att göra med att han talar med fiskare när han säger det, eller hur? Han använder ett språk som de kan förstå. Han utgår från hur deras liv ser ut, vad de håller på med. Och så tror jag att det är. Jag tror att om lärjungarna hade varit bönder så hade han använt en helt annan bild. Hade de varit börsmäklare eller egenföretagare hade det säkert också varit en annan bild. För att det här uppdraget, Jesus tar med i beräkningen vem du är. Vad du är för person. Vad du har för gåvor. Hur ditt liv ser ut. Och det vill han använda. Det handlar inte om att vi alla ska bli likadana. Det handlar inte om att vi alla ska göra lika sak. Samma sak. Men du har... Gud har lagt ner någonting i dig. Som är precis vad någon annan människa behöver få möta. Och se. Och höra. Så tror jag att det är.
Så att detta med att vara människofiskare handlar inte om att bli någon annan. Det handlar om att bli dig själv fullt ut. Tror jag, för någon annan. Och det finns människor som bäst tar emot budskapet om Jesus via dig, tror jag. Och det finns människor som kanske aldrig möter någon annan troende människa än just dig. Spännande tanke. Så han säger kom. Han kallar oss till sig. Han säger följ mig. Han bjuder oss att inte bara stå kvar på den plats där vi är, utan att följa med honom, gå med honom och låta honom leda oss och faktiskt påverka vårt liv. Och så ger han oss den här uppgiften att också vara människofiskare. Och jag skulle vilja utmana dig den här hösten att fundera så här. Vilka människor har Gud satt i mitt liv? Eller kanske snarare så här. Vilka människors liv har Gud placerat mig i? Med ett syfte. För att jag ska få vara ett ljus. För att jag ska få vara den som berättar om vem han är. Och så kan man fråga sig så här inför den här hösten. Den här hösten. Vem i min bekantskapskrets ska jag börja be lite extra för regelbundet? Vem i min bekantskapskrets ska jag bjuda med till kyrkan? Eller vem i min bekantskapskrets ska jag ge en sån här inbjudan till Alfa? Vet du att, nu gör jag reklam för Alfa här, men vet du att vi har den här kursen varje höst och varje år, och då menar jag varje år, så är det människor som går den som faktiskt får sina liv förvandlade, som får möta Jesus. Jag tror vi har haft dop här i kyrkan varje år utifrån Alfa, men framförallt människor som faktiskt verkligen får sina liv förvandlade. Det handlar inte om att Alfa är så fantastiskt, men att Gud verkar genom det och att människor faktiskt får möta Jesus den vägen. Så visst hade det varit fantastiskt om det i år skulle få vara någon av dina vänner, en granne, en arbetskamrat, en släkting. Det är värt att fråga Gud om. För det är någonting som vi ser att Gud verkar genom. Gott, det var en påminnelse om vad det är vi gör här. Vi följer Jesus. Hans famn är öppen, hur det än ser ut i livet. Men han kallar oss att komma nära, men också att följa. Och ger oss det här uppdraget. Lovsångsteamet kan komma fram, så vill jag ta med oss i en bön bara. Herre, tack för att ingen synd är så stor att vi inte kan få vända oss till dig. Att vi inte kan få omvända oss till dig. Jesus, tack för att din famn är öppen och att du säger kom den här dagen. Och jag ber för den som behöver få ta det steget idag, att bara få komma till dig. Men så ber jag också för oss som behöver en påminnelse om att vi kallar det att följa dig. Att vi kallar det att låta dig vara herre i våra liv. Att låta dig leda oss på alla livets områden. Herre, hjälp oss att följa. Och hjälp oss, Herre, i den uppgift du har gett oss, Herre. Ge oss mod, ge oss frimodighet. Att hjälp oss att se de människor som du sätter i vår väg. Amen.